and Switzerland, Schweiz, and France, i Frankrike, and America, i USA, and Kenya. och i Kenya. Oh, we're so happy to see you Vi är så today. glada att se er idag. My name is Lauren. Mitt namn är Lauren. This is my husband Mika. Det är min man And Mikael. our baby coming Och soon. våran bebis som kommer snart. And we are here today to have online Vi kids är här church. idag för att ha online barnkyrka. Are you guys ready for a Är great ni day? redo? Are you ready? Är ni redo? You know I can hear you through the Ni phone. vet att jag kan höra er genom telefonen. Okay, now I hear you. Nu hör jag. Okay, so Okay. I need you to stand up for Nu a måste ni second. ställa er upp. Because we're gonna start a little wiggle. För nu ska vi röra oss lite grann. Okay, so that means that we're gonna start with our finger like Så vi this. ska börja med ett finger så här. Okay, and then now I need you just to get a few more fingers Och going. nu tar vi lite flera fingrar. Okay, and now I need you to get this Nu hand måste ni ta den här going. handen. Oh, and then I need you to get your Och head sen going. huvudet. And now your shoulders. Och nu axlarna. Oh, and get your belly Och going. magen. Oh, then your leg. Och benen. Now your other leg. Och andra benet. And now I need you to spin Och nu and måste ni move. snurra. Go faster, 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 Snabbare, faster. snabbare, snabbare, snabbare. Are you ready? Är ni redo? Here we go. Nu börjar vi. Okay, so it's time for a game time. Okej, nu är det dags att leka. Who loves game time? Vem älskar att leka? In America we say, what time is it? I USA så säger vi vilken tid är det And här? then the kids say, game time. Och så ropar alla barn, nu ska vi leka! So what time is it? Så vilken tid är det? Game time. Nu ska vi leka! I can hear you through the phone. Jag hör det genom telefonen. Okay, so we're gonna play Simon Says. Okej, så nu ska vi leka Simon Says. Whenever I say Simon Och när jag Says, säger Simon and Says I tell you to do a motion, och jag säger åt er att göra någonting, then you need to do it. då måste ni göra det. So if I say Simon Says, wave your Om jag hand, säger Simon Says vinka, then you need to wave your då hand. måste ni vinka. Now, if I just say, wave your hand, Om jag säger vinka, you shouldn't do it. då ska ni inte Because vinka. I didn't say Simon Därför jag Says. måste säga Simon Says innan. Simon Says is the special word. Simon Says är det speciella ordet. Okay, so grab your mom or dad or your brother Så or hämta sister. mamma och pappa och dina syskon. Or if you don't have anyone, no worries. Om du inte har någon You så can spelar test ingen roll. yourself right Då kan now. ni bara tävla mot er själva. And let's play some Simon Och nu Says. ska vi leka. Simon Says march. Simon Says marschera. Simon Says spin around and march. Simon Says snurra och marschera. Simon Says stop spinning. Simon Says stop spinning. Sluta snurra. Stop marching. Sluta marschera. Ha. Did you stop? Slutade du? You shouldn't have stopped. Du skulle inte ha I slutat. didn't say Simon Jag Says. sa ju inte Simon Says. Oh, then you're out. Ja, du är ute. Okay, let's try again. En gång till. Simon Says to pat your head. Simon Says knacka på huvudet. Simon Says stop patting your head. Simon Says sluta knacka på huvudet. Simon Says give your friend a high five. Simon Says ge en high five till kompis. Keep going. Oh, Simon Says stop high-fiving. Simon Says sluta. Simon Says touch your toes. Simon Says stå på tårna. Simon Says stand up. Simon Says stå upp. Touch your toes. Stå på tårna. Oh, did you touch your toes? Tog du på tårna? I didn't tell you to do Jag it. sa It's att du Simon inte fick göra det Says. för jag sa inte Simon Says. Oh, okay. Okej, We try one more time. vi försöker igen. Okay. Simon Says to lift up your Simon leg. Says lyft upp benet. Simon Says put your leg down. Simon Says sätt ner benet. Simon Says to lift your hand. Simon Says lyft handen. Simon Says to lift your other hand. Simon Says lyft andra Put your handen. hand down. Sätt ner handen. Did you do that? Gjorde du det? No. I Nej! didn't say Simon Jag sa Says. ju inte Simon Says. Okay. Good Okej, job, everybody. bra jobbat alla! I'm so bored. Jag är så I think I'm just uttråkad. gonna watch some TV. Jag ska bara titta på TV. Okay. What's my favorite show? Vilken är min favoritshow? I can't believe Jag förstår this. inte att han håller på. Oh. Still bored. Jag är uttråkad. I think I'm gonna just play my Jag iPad. tror jag bara ska leka med iPaden. Okay. Ooh, Angry Birds. Oh, Angry Birds.
But Mom, I don't want to help put Mamma, the jag dishes vill away. inte hjälpa med disken. Oh, I don't want to clean my room. Jag vill inte städa mitt rum. Oh, you're the meanest Du mom är den in the elakaste mamman i world. världen. Oh. Have you guys ever played the copy game? Har ni lekat den här härmaleken? The game where your brother or your sister or your friend copies Den everything you leken do. när dina syskon eller en kompis bara härmar allt du Oh, gör. it can drive you crazy. Och man blir helt tokig. Oh my goodness. We're going to be going into a teaching today Men nu ska vi lära oss någonting idag. about learning to be an example. Om att vara ett exempel. What kind of example are you to the others that are around you? Vilken typ av exempel är du för din omgivning? Did you know that you can be an example for Visste du att du Jesus? kan vara ett exempel för Jesus? And he wants us to do that with our Och han lives. vill att vi ska göra det med hela våra And you can be liv. a bad example Man kan vara ett dåligt or you exempel can be a good eller example. ett bra exempel. Maybe we should look at that brother or Vi kanske ska sister titta på den här bror and eller just syster. see if maybe one of them Och changes kanske their se om attitude. någon av dem ändrar sin attityd. And the little sister or brother follows the Och good kanske example. lillebror eller lilla syster följer Let's check it exemplet. out. Vi ska se. Okay, Mom, I'll help do the dishes. Okej, mamma, jag ska hjälpa till. Okay. Oh, good. Bra. Okay. Now I think that I'm going to read my Bible Nu ska jag nog läsa min bibel. because the Bible has the best stories. Bibeln har de bästa berättelserna. I love the war stories and the love Jag stories. älskar alla krigsberättelser och alla Oh, it's kärleksberättelser. so good. Let's read the Bible. Och det är så bra. Nu ska vi läsa Bibeln. Oh, it says they give thanks to the Lord for he is Det good. står att de tackade Gud för att han är god. Oh, he loves kids so much. Och att That's han what the älskar Bible is barn så saying. mycket. It's so good. Det är så bra. I think now, after I read my Bible, Jag tror nu när jag har läst I'm Bibeln going to play with my toys. så ska jag leka mina leksaker. And I have so many toys. Och jag har så många leksaker. I love my toys. Jag älskar mina leksaker. Do you want to play with my toy? Vill du leka med min? You want to play with my favorite toy? Vill du leka med min? Yes. Ja! Oh, thank you. Tack så You're mycket. so kind. Du är så snäll. Wow. Wow! So we have the choice on if we're going to be a good example or a bad Så example. vi har valet om vi vill vara ett bra exempel eller ett dåligt exempel. For the next few weeks, we're going to be learning about how I am an example. För kommande veckor så ska vi lära oss om hur jag kan vara ett exempel. So if you want to be a good example for others, put your thumbs Så up om like du this. vill vara ett bra exempel för andra gör du så här. Awesome! Awesome! Are you ready for our bottom line? Är ni redo för dagens ämne? Because I brought a friend with me För jag har today tagit med en vän that's going to help us learn our bottom line. som ska hjälpa oss att lära oss dagens ämne. His name is Scruffy, Han heter Scruffy and he's a little bit och han är shy. lite blyg. He lives in a little house, Han bor i ett litet hus, but he doesn't come out so men han kommer easy inte fram så där lätt. unless you make him feel very welcome. Om inte man verkligen får honom att känna sig välkommen. Scruffy, are you ready to come out? Scruffy, är du redo att komma fram? What? He says he's not ready to come Han out. säger att han inte är redo än. He says that he needs to hear you say, Scruffy, come Han säger att out. han måste höra er säga Scruffy, kom! So can you guys say, Scruffy, come out? Så kan ni ropa Scruffy, kom nu! He said he didn't hear you. Han sa att han hörde He ingenting. says he doesn't think that you really want him to come. Han tror inte att ni vill att han ska komma. Okay, so maybe we should try one more time. Okej, vi försöker en Ready? gång till. 1, 2, 3, Scruffy, come out. 1, 2, 3, Scruffy, kom! Okay, ready? 1, 2, 3. Scruffy, kom! out! Oh, hey, Scruffy! Hej Scruffy! Oh, it's so good to see you. Vad kul att se dig! So we are here today Så idag learning about being an example for ska vi lära oss om att vara ett exempel för Jesus. Oh, what? He says
says that he has been a really good example for Han his säger att han brothers har and varit ett sisters. jättebra exempel för sina syskon. How Scruffy. I don't think that's exactly how you should be a good example. Scruffy, så är man inte riktigt ett What bra do exempel. 10 hours? 10 timmar? What? 10 hours of TV he 10 watched? timmar hon tittar på TV. Oh my god. Oh, what? That's so many hours. And Det är what? alldeles för många timmar. And your brothers and sisters were watching it with you? Och dina syskon tittade också. And that's the first thing you did in the morning? Och det var det första du gjorde på morgonen. Scruffy. You know, we are learning about being an example Vi for ska lära oss Jesus. om att vara ett bra exempel för Jesus. And that is not being the best example. Och det är faktiskt inte hur man är ett bästa exempel. It's okay, Scruffy. Det är okej, Scruffy. You know, I have an idea. Jag har faktiskt en idé. I think we should look in your heart. Vi ska titta in i ditt And hjärta. maybe we can be able to see if there's something in there we just need to get Och rid kanske of. vi kan se någonting där som vi måste ta bort. That you can be a good example for your brothers Så and att du kan sisters. vara ett gott exempel för dina syskon. Because the Bible talks about when we're a good example, För Bibeln talar om att när vi är ett gott exempel, we are like a light for others to då är see. vi som ett ljus för andra att So se. maybe you could be a light for your brothers and Så du sisters. kanske kan vara ett ljus för dina And syskon. do something else like read your Bible Gör någonting before annat, you watch kanske 10 hours läsa of Bibeln TV. till exempel innan du Okay, tittar på TV. so maybe we can check out your heart. Så vi måste titta på vad som Can you finns i guys ditt help me hjärta. out? Kan ni hjälpa mig? Let's see if we can look in his heart. Oh. He gets so ticklish. Han är så kittlig. Okay, see. Oh, What is in here? vad kan det här vara? Help me, Mika. Kan du hjälpa mig? What do you have in Vad there? har du där? He has a remote in his heart. En TV-kontroll. Of course, we need to get that out. Såklart måste vi ta bort den. And maybe we can go sniff around and find something else. Vi måste se om vi kan hitta något annat. Maybe he needs to have the light of Jesus Han in kanske his behöver heart. ha Jesu ljus i To hjärtat. be able to be a good example for För those att that kunna are vara ett around gott him. exempel för andra. That is what you need, Scruffy. Det är det du behöver, So Scruffy. let's put that back in your heart. Så då sätter vi in den i hjärtat. Okay, we can wrap it up. Snurrar vi in den. Okay. Oh, you get so ticklish. Okay, now Scruffy. Nu, Scruffy. I think that he can help us learn our bottom line today. Idag så ska han hjälpa oss att lära oss om We're dagens learning ämne. about how to be an example to Hur vi others kan vara ett exempel för on andra. what it looks like to be a follower Och of vad det ser ut att Jesus vara en följare av through our Jesus. daily life. Genom vårt dagliga liv. But I'm gonna need to have you stand over here, Scruffy, Men du måste okay? ställa dig där borta, Scruffy. So can you guys all say goodbye to Så kan ni Scruffy? säga hej då, Scruffy. So and he will help us do the motions over there. Så han kan hjälpa oss där Okay, borta. say bye, Scruffy! Säg hej då, Scruffy. I need you all to stand up so you can do the motions. Nu måste ni ställa er upp så ni kan göra And you're rörelser. gonna go like this. Och så ska ni göra så här. I am an example to others Jag är ett exempel för andra on what it looks like på hur det ser ut to be a follower of Jesus att vara en följare av Jesus through my daily life. genom mitt dagliga liv. This is our bottom line. Det är vårt dagens ämne. We can be an example for Jesus by Vi being kan a vara ett light exempel för Jesus genom att vara ett ljus. for others to see. För andra att Okay, se. let's try it again. Vi försöker igen. I am an example to others Jag är ett exempel för andra on what it looks like på vad det ser ut to be a follower of Jesus att vara en följare av through my Jesus daily life. genom mitt dagliga liv. Mikael, can you hear them? Kan jag höra dem? Jag vet inte. I don't think I can hear them. Jag vet inte om jag I kan höra think they dem must be heller. just sitting there eating popcorn Jag and tror de bara just sitter och hanging äter out. popcorn. No, we need to say this Nej. loud Vi måste säga det här so your högt neighbors can hear så att alla you. dina grannar kan höra dig. Okay, here we go. One more time. Okej, en gång till. I am an example to others Jag är ett exempel för andra on what it looks like på vad det ser ut to be a follower of att vara en Jesus följare av through Jesus my daily life. genom mitt dagliga liv. Good job, Bra everybody. jobbat! It's time to worship Jesus. Nu är det dags att tillbe Jesus och lovsjunga honom. The first song is going to be in English, Första sången är på and the engelska second one is in
Swedish. Det nästa kommer på svenska. So when we come to Jesus in När worship, vi kommer till Jesus i lovsång we want to give him all of our heart. så vill vi ge honom hela vårt hjärta. You can do that by dancing with emotions. Man kan göra det genom att dansa med You can rörelse, do that with singing. genom att sjunga You can do that with lifting your och genom att hands. lyfta You händerna. don't have to be the best singer or Man behöver inte dancer. vara bäst på att sjunga eller Jesus dansa. is just looking at your Jesus han heart. bara ser ditt hjärta. So let's enjoy worshiping Så bara låt Jesus. oss bara njuta och And tillbe och showing him sjunga our Jesus. love right now. Visa honom vår Have a great kärlek. worship time. Ha en fantastisk tid med lovsång. Jesus is my very best friend. He walks with me wherever I am. I don't have to fear, 'cause he is with me, I know. I will lift the name of Jesus. He is the one who saves us. He gave me his life, so now I give him mine. So I raise a song of praise to you. I sing hallelujah. I sing hallelujah to the one true King. I sing hallelujah. I sing hallelujah. I give you everything. Jesus is my very best friend. He walks with me wherever I am. I don't have to fear, 'cause he is with me, I know. I will lift the name of Jesus. He is the one who saves us. He gave me his life, so now I give him mine. So I raise a song of praise to you. I sing hallelujah. I sing hallelujah to the one true King. I sing hallelujah. I sing hallelujah. I give you everything. We say Jesus, sickness has to leave. When we say Jesus, darkness has to flee. When we say Jesus, sickness has to leave. When we say Jesus, darkness has to flee. When we say Jesus, sickness has to leave. When we say Jesus, darkness has to flee. When we say Jesus, sickness has to leave. When we say Jesus, darkness has to flee. When we say Jesus, sickness has to leave. When we say Jesus, darkness has to flee. When we say Jesus, sickness has to leave. When we say Jesus, darkness has to flee. I sing hallelujah. I sing hallelujah to the one true King. I sing hallelujah. I sing hallelujah. I give you everything. Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. Du är bara god Gud. Wow, finns ingenting som ger mig liv som du. Jag vill vara med dig Gud. Wow, jag sjunger ut
ett liv som du. Jag vill vara med dig. Vi har ett uppdrag, vi har ett viktigt jobb. Ingenting kan stoppa oss, alla ska få veta att Jesus lever, att Jesus älskar oss, att han är med oss. Så vem kan vara mot oss? Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. Du är bara god Gud. Wow, finns ingenting som ger mig liv som du. Jag vill vara med dig Gud. Jag lyfter händerna högt, jag sjunger lovsång till dig. Du är den levande Gud som jag vill prisa. Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. Jag vill vara din hjälte, jag vill ha din superkraft. Leva varje dag med dig, göra det du gjorde. Du gör mig modig, du gör mig superstark. Och varje dag ger du allt som jag behöver. Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. Du är bara god Gud. Wow, finns ingenting som ger mig liv som du. Jag vill vara med dig Gud. Jag lyfter händerna högt, jag sjunger lovsång till dig. Du är den levande Gud som jag vill prisa. Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. Jag lyfter händerna högt, jag sjunger lovsång till dig. Du är en levande Gud som jag vill prisa. Som jag vill prisa. Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. Du är bara god Gud. Wow, finns ingenting som ger mig liv som du. Jag vill vara med dig Gud. Jag lyfter händerna högt, jag sjunger lovsång till dig. Du är den levande Gud som jag vill prisa. Wow, jag sjunger ut min lovsång till dig Gud. När allting är som det ska, när ingenting verkar bra. Om jag är ledsen någon dag, eller om jag är glad. It's time for our memory verse. Nu är det dags för minnesversen. This is not the boring part of our Det här är inte den service tråkiga delen. because we love the Därför Word vi of God. älskar Guds ord. The Word of God is our sword Guds ord är vårt svärd. that we can be able to fight the Så vi enemy. kan kriga mot fienden. We want to be able to memorize all the Vi vill words in the kunna Bible memorera Bibeln. so that we can be able to fight the devil Så att vi kan kämpa emot den and onde. that we can feel strength every Och vi day. kan känna styrka varje dag. This is going to be our Bible verse for some months. Så det här blir den här minnesversen vi ska So ha några I månader. know you're going to memorize Så jag it. vet att ni kommer att komma And you're ihåg going to be den. so Och ni kommer att vara så strong. starka. Okay, so here it is. Okej, så här kommer den. Don't let anyone think less of you because you are young. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Be an example to all believers Var ett exempel för alla troende. in what you say, I det du säger, in the way you live, i det du gör, in your love, i kärlek, in your faith, i tro and in your purity. och i renhet. 1 Timothy 4:12. Första Timoteusbrevet 4:12. Awesome. All right. Fantastiskt. So now you heard it once. Nu har ni hört det en Now gång. you can do it with us. Nu kan ni göra det tillsammans. Okay, you ready? Okej, ni är redo? So we're going to do the motions so we Vi don't gör det forget igen them. med rörelser. Okay.
Don't let anyone think less of you because you are young. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Be an example to all believers. Var ett exempel för alla troende. In what you say, I det du in the säger, way you live, på det du gör, in your love, i in kärlek, your faith, i tro and in your purity. och i renhet. 1 Timothy 4:12. Första Timoteusbrevet 4 och 12. Awesome! Fantastiskt! All right, one more time. En gång till. And we're going to do it so loud Och and nu ska vi proud. göra det högt. Oh, we are so proud of the Och vi är word of stolta God. av Guds ord. Here we go. Don't let anyone think less of you because you are young. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Be an example to all believers Var ett exempel för alla in troende. what you say, I det du in the säger way you live, och det du gör, in your love, i in your kärlek, faith, i tro and in your purity. och i renhet. 1 Timothy Första 4:12. Timoteusbrevet 4 och 12. Give yourself a round of Ge dig själva applause. en applåd. If you had the choice Om du hade valet to have a table full of candy att and ha ett ice helt cream, bord fullt med glass och And godis chips. och chips or eller vegetables, grönsaker, what would you pick? vad skulle du välja? I think most of us would say I would prefer to have the Jag tror de ice flesta cream. skulle välja glass. Oh, but you know, when you eat too much of all the good Men när man äter stuff, för mycket av allt det goda your stomach starts to så får man hurt. ont i magen And then maybe you even get a little bit och man kanske till och med blir lite fat. tjock. But when you eat a good carrot, Men när man äter en morot it makes you då strong. blir man stark. Today's Bible story is about 4 men, Dagens berättelse handlar om 4 män. 4 young men 4 unga män that set the example som satte exemplet on what it looks like to be a follower of på vad det Jesus. är att vara en följare av Jesus. And yes, they chose Och vegetables de valde faktiskt grönsaker over the good food. framför den So goda check maten. out this Bible story. Så följ med nu. We love the Bible. Vi älskar Bibeln. In the Bible, there are 2 parts. I Bibeln finns det ju 2 delar. There's something called the Old Testament, Gamla testamentet which is the first part of the var Bible, den första delen. and then the second part is called the Och New den andra Testament. delen heter Nya testamentet. But in this Bible, Men i den här in Bibeln every och i Bible, alla there biblar are 66 books. så är det 66 böcker. And in the Old Och Testament, i Gamla in the testamentet, first part of the Bible, i första delen, there are så är 39 det books. 39 böcker. And the second part of the Och den Bible, andra delen there are så 27 är det books 27 in the böcker New i det Testament. Nya testamentet. So it's a bunch of little books put into Så det är one som big en book. massa små böcker And- sammansatt i en stor bok. Today's Bible story is found in the book of Daniel. Och i dagens bibelberättelse kommer från boken Daniel. And it's one of the small books in Och this det är big en av de book. små böckerna i den And här it's boken. found in the Old Och den finns i Testament. Gamla testamentet. Let's dive in. Så vi dyker in. There once was a king named King Nebuchadnezzar. Det var en gång en kung som heter Nebukadnessar. And he told the boss over the whole Och han palace sa till sin chef över hela to find palatset 4 Israelite young att men hitta 4 unga israeliska män. who were healthy and Som var starka och handsome snygga, and smart and leaders. smarta och ledare. And train them in the Babylonian Och så way tränar de på det babyloniska sättet. to teach them about magic and Lära fortune dem telling. om magi och att se i framtiden. To even feed them from the best food from the Och så king's ger de table. den bästa maten från kungens bord. And after 3 years, Och efter 3 år they would be given positions in the så king's ska court. de få höga positioner i slottet. There were 4 young boys that were picked. Det var 4 pojkar som blev valda. One of them was named Daniel, En var Daniel. and then the others, all of them actually had their names changed. Alla fick faktiskt deras namn ändrade. But then their names were Daniel, Shadrach, Meshach, and Så Abednego. var det Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego. And Daniel didn't want to eat the king's Men food. Daniel, han ville inte äta kungens mat. You remember we said earlier about if you would rather eat goodies or Kommer du ihåg vegetables? vad vi sa förut om att äta godis eller grönsaker? I think the king had some good food on Jag his tror att kungen faktiskt table. hade riktigt god mat. But Daniel decided he only wanted Men to eat Daniel bestämde vegetables sig för att äta bara grönsaker. because he knew it would make him Därför han strong. visste att det skulle göra honom stark. But the boss of the palace didn't think it was a good idea. Men chefen över palatset tyckte inte det var en But bra idé. Daniel said, please just give me 10 days with my
Men Daniel han sa, men snälla du får ge mig 10 dagar med mina vänner. Äta de här grönsakerna och vatten. And be able to see if I become strong. Bara för att se om jag faktiskt blir stark. So 10 days went by. Så 10 dagar gick. And they saw that Daniel and his 3 friends Och då såg man att Daniel och hans 3 vänner, were stronger than de the blev others. starkare än de andra. They were even so smart De var så smarta. because they believed in Därför God. att de trodde på They were Gud. full of De wisdom. var fulla av You vishet. see, Daniel set the example. Ni vet, Daniel han var exemplet. And while leading his friends saying we should eat Och han ledde vegetables, sina vänner och sa att vi ska faktiskt this äta is what will make grönsaker. us strong. För det kommer göra And oss then we starka. will get picked to be Och då kommer leaders in vi the bli king's valda palace. för att vara ledare i kungens palats. You see, this is so important Det här är så viktigt. because we want to be able to be an Därför example, vi vill vara exempel också. just like Daniel. Precis som Daniel. You see, the king loved Daniel and his friends. Ni vet, kungen han älskade Daniel och And hans after vänner. those 3 years, Och efter de 3 åren those friends were picked så blev vännerna and valda. they were put in high Och nu positions. fick de här And ledarpositionerna. then Daniel got the favor or the Och blessing Daniel of fick God. som favör av Gud. Being an example is powerful. Att vara ett exempel är kraftfullt. Daniel and his 3 Och friends Daniel och hans 3 vänner set the example satte that exemplet. wasn't so popular. Det var inte så populärt. It would have been more fun to eat the food from the Och det hade king's varit mycket table. roligare att äta kungens But mat. because they chose to set that example Men därför att de valde att and vara make a exempel good choice, och göra ett bra be a val. follower of Att vara en Jesus, följare av you will Jesus. see in the next weeks and months ahead, Så kommer du att se de veckor och månader som as we kommer. learn about Daniel and När his vi lär oss om friends, Daniel och hans vänner. that because they set the Och example, därför att de satte exemplet. the good example, Det bra that exemplet. it led others to Jesus. Så leder det andra till Jesus. You see, it's just like our bottom Det är line. precis som våran ämne. I am an example to others Jag är exempel till andra. on what it looks På like vad det ser ut att vara. to be a follower of Att vara en Jesus följare av Jesus. through my daily life. Genom mitt dagliga liv. The best way to be an example for Jesus Det bästa sättet att vara ett exempel för Jesus. and to show others how we're followers of Och visa Jesus andra hur vi följer is Jesus. to be a light for Det är att vara ett Jesus. ljus för honom. You see, if I was in a really dark Ni room, vet, om jag var i ett mörkt rum, I probably would turn on a light då skulle jag sätta på en lampa. so that it would become bright in the Så att det room. blir ljust i rummet. I wouldn't have my bright light on Jag skulle inte ha min lampa på and put a bowl over it. och sen sätta en skål över den. But the Bible actually talks about this. Men Bibeln talar faktiskt om det That här. we as God's Att followers, vi som följer Jesus, that we want to be a light vi ska vara ett ljus. that is set high for others to Som vi see. sätter högt för And we andra don't att want se. to put a lamp or anything Och over vi top vill of it, inte a bowl. sätta en skål eller någonting annat över den. But we want to be able to shine Men for vi vill Jesus. skina för Jesus. When you do that, När vi gör det, you're an example for him. då är det ett exempel för Jesus. You do that through your Du gör det attitude, genom din through the way attityd, you love, på det sättet du through the way älskar, that you live your på life, det sätt du lever ditt through your liv. purity in your heart. Genom renhet i That's what our hjärtat. Bible verse talks Det är about. det bibelversen So pratar let's om. be a light for Jesus, Så låt oss vara ett an ljus för example for Jesus. Jesus, Ett and exempel för shine bright for Him Jesus. Och everywhere we skina go. ljust överallt vi går. Now we will take a few minutes with Nu ska vi Jesus. ta några minuter med Jesus. This isn't a time for you to run Nu around, ska vi inte springa runt. because there is a special moment that Jesus wants to meet with För nu vill you. Jesus möta dig. And you know, this is called as being in the presence of Och det här God. kallas att vara i Guds närvaro. He can come and be in your Han living kan room, komma och vara i ditt in your vardagsrum. room, Eller på ditt anywhere sovrum. you go. Eller vart du When än you go går. to the park, När du går till he's parken with you all the så är time. han med dig hela tiden. The presence of God reminds me of a cozy Guds närvaro blanket. påminner mig om en filt. You know, whenever I put this blanket on, När jag sätter på mig filten, and you can feel the warmth då kan man inside. känna värmen. You feel safe Man inside of känner that sig blanket. trygg. That is what it's like in God's Så är det presence. att vara också i Guds You feel närhet. His love. Man känner hans You feel kärlek. His safety. Man känner hans You trygghet. feel His joy. Man känner hans You can glädje. talk to Him about Och man anything. kan prata till honom So om let's allt. just take these next few minutes Så låt oss ta några and minuter. sing out this simple Och så song. sjunger vi den här enkla sången. And just begin to even think about how can I be a great Och så example tänk bara på for hur Jesus. du kan få vara ett bra exempel för And just Jesus. even be able to
feel his presence. Och känna hans närvaro komma mer. Så sjunger vi från hjärtat till honom. Jesus, Jesus, tack att du älskar mig. Jesus, Jesus, du är så god mot mig. Vi sjunger igen. Jesus, Jesus, tack att du älskar mig. Jesus, Jesus, du är så god mot mig. Jag prisar dig. Jag prisar dig, jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Du är min Gud. Vi sjunger igen, Jesus. Jesus, Jesus, du tack att du älskar mig. Jesus, Jesus, du är så god mot mig. Jag prisar dig. Jag prisar dig, jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Jag prisar dig, jag prisar dig. Du är min Gud. Och så sjunger vi den på engelska också. Jesus, Jesus, thank you for loving me. Jesus, Jesus, you are so good to me. I give you praise, I give you praise, I give you praise. You are my God. I give you praise, I give you praise. You are my God. Sjung Jesus. Jesus, Jesus, thank you for loving me. Jesus, Jesus, you are so good to me. I give you praise. I give you praise, I give you praise, I give you praise. You are my God. I give you praise, I give you praise.
good challenge? Hur många älskar en utmaning? Because I have two För challenges jag for har you. 2 utmaningar. You see, if you send a video to this email Därför that you att see on om the ni screen skickar en video till den här e-mailadressen som kommer på skärmen, of you doing the Bible verse på när du gör bibelversen with the motions, med rörelser, the next time on Online Kids Church, så kommer nästa gång i you online-kyrkan will get to be on the screen. så kommer du vara med på skärmen. Where people or kids around the world will be able to Det see hela you. barn från hela världen kommer att se dig. So you can do that first challenge, the Så Bible du kan göra verse, den första utmaningen, with your bibelversen, motions, and of minnesversen, course in your language. med rörelser på ditt språk. Or Eller- the second challenge Andra is that utmaningen you have a video that shows how you've been a good är att du example, har en video som visar på att du har varit ett gott exempel. showing how to be a follower of Jesus. Visar hur man är en följare av Jesus. Maybe that's how you help your brother or För sister, så kanske du hjälper dina syskon. or your mom or your dad. Eller hur du hjälper mamma eller pappa. And then we will show that video on Online Kids Och då Church ska vi next visa time. den på kyrkan nästa So gång. try out one of these challenges or both of them, Så prova en eller båda de här and have your utmaningarna. mom and dad send it to this email Och så on the ber du screen, din mamma eller pappa e-maila det and till den här you'll be on the adressen. screen next time. För då är du med nästa gång. It was great spending time with you today, Vi har haft en fantastisk stund tillsammans. and don't forget, Glöm inte, I am an example to others jag är ett exempel för andra on what it looks like på vad det ser ut att vara. to be a follower of Att vara en Jesus följare av Jesus through my daily life. genom mitt dagliga We'll liv. see you next time. Vi ses nästa gång.